Jag och mina kollegor i direktionen har beslutat att sänka styrräntan med 0,25 procentenheter till 3,25 procent. Vår prognos är att vi dessutom ökar takten i kommande räntesänkningar. Det gör vi för att inflationen har kommit ner och vi känner oss mer trygga med att inflationen kommer att ligga nära 2 procent framöver. Då kan vi lätta ytterligare på penningpolitiken. Bara sedan i maj har vi sänkt räntan vid tre tillfällen, från 4 till 3,25 Det är ganska snabb takt och det hänger ihop med att inflationen har sjunkit tillbaka och att risken för att inflationen ska bli för hög har minskat. Vi flaggar nu dessutom för att om våra prognoser står sig så kan räntan komma att sänkas även i november och i december. Vid något av dessa tillfällen kan det bli aktuellt med en större sänkning på en halv procentenhet. Vi ser även framför oss en eller två sänkningar under första halvåret nästa år. Sänkta räntor i kombination med stabil och låg inflation kommer att stärka hushållens köpkraft och underlätta för företagen att investera. Det gynnar hela Sveriges ekonomi. Vår prognos är att styrräntan planar ut nära 2,25 procent under nästa år. Det skulle i så fall innebära boräntor som är omkring en procentenhet lägre än idag. Men prognoser på lång sikt är som alltid mycket osäkra. Helt enkelt eftersom framtiden är osäker och vi alltid måste vara beredda att anpassa styrräntan efter nya omständigheter.